Just det, jag upptäckte i morse att ett av de stängskyddena som han vill byta där, jag tar för mycket. Men alltså vad jobbigt det är, va? Alltså den är stor för att ha en stor. Hoppas jag tar vitalt. Lin! Kom ihåg det. Hon hör mig. Jag tar vitalt. Din pling. Ligger ska du filma? Nej, man kan ha det på när man har stängt av bilen. Då har du ett ljud. Det försvinner så fort. Aha. Så fort man stänger dörren. Bästa jag har den på hela tiden. Jaha, så det stängs av då? Ja. Aha. 48 hours later. En vinkel nu känner jag. Undrar om ni kan stå så ser ni mig nu. Så. Jag ska göra äggröra. Oj. Såklart hade vi ingen mjölk hemma. Men jag får använda lite sån här matlagningsgrädde. Jag tror inte man ska ha så mycket i alla fall. Så det... Kan man ha matlagningsgrädde till äggröra? Då gör man matlagningsgrädde. Två ägg. Idag tänkte jag att jag ska åka till Jönköping. Jag vill hitta lite sommarkläder och en klänning till Mikkelsens student. Tänkte jag. Och så ska ni få se mitt senaste väldigt dyra inköp. Jag har precis varit ute och tränat. Jag har ju skaffat en sån här hybridcykel, tror jag det kallas. Det är typ en blandning mellan sån här racercykel och mountainbike. Jag brukar som träningspass cykla kanske 2 mil, 23 kilometer eller sådär. Nu cyklar jag nog 22. Gör det kanske 3 gånger i veckan eller så åker jag inlines någon gång och sådär. Så det är jättebra som träningspass. Ja, jag kan ju nämna det då att jag lyckades vurpa med cykeln typ 3 gången jag cyklade på den. Jag kom upp, vet, de hade spärrat av en cykelväg för att de höll på att bygga ut vägen bredvid. Och jag visste att det var en sån där, men jag tänkte inte på det den morgonen. Jag cyklade upp för en trottoarkant, kom ganska fort och tittade ner för att jag tittade på vad jag gjorde. Tittade upp och inser att jag kommer att krascha in i det här gallret. Jag lägger in en bild, kan inte förklara. Jag kommer krascha. Så jag tvärstannar. Och på sådana här cyklar är bromsarna ganska känsliga. Så att istället för att direkt krascha in i den här... gallret. Så flyger jag över styret. Tar med mig cykeln och landar på gallret. Och alltså jag fattar inte att jag inte slog mig med. Jag fick några blåmärken och något litet skrapsår. Alltså, jag fick ett blåmärke här, så jag hade, eller här. Här. Så jag hade nog kunnat bryta armen, men nu gjorde jag inte det. Jag klarade mig. Men
Ramar någon med visp eller sked? Jag hörde inte hon sa, jag tar skeden. Ställer vi den på spisen. Så. Nej, men jag tänkte att vi ska åka in till Jönköping. Ska eventuellt träffa några kompisar ikväll eller så bara hänger jag och gör något ikväll. Vi var på examensfest igår för min kusins kille, Håkan. Det var mycket, mycket mysigt. Ja. Det händer inte mycket i livet nu. Alltså den här våren har gått så fort. Jag förstår inte att vi redan är i juni. Det är helt sjukt. Jag är för hungrig, vi ses snart. Tofs med mig. I bilen finns det. Här är min bil. Jag ska göra en car tour på den här, tror jag. Och så har jag låst den. Jag tänkte att jag skulle göra en car tour på den här sen idag. Om det får bli här med. Jag hade tänkt att åka någonstans och göra det. Men jag vill inte ha min andra kamera. Jag har bytt kamera till en annan kamera nu. För att den andra är för stor och tung. Men jag vill inte ha den andra i bilen eftersom att det är så varmt nu. Jag vet inte riktigt hur teknologin fixar den värmen. Nu ska vi försöka göra saker med en hand här. Jag käkade lite frukost. Och sen så åkte jag och mamma och handlade lite blommor och så, i och med att de ska på studentfirande. Vad la jag i bilen? Och lite jordgubbar och sånt. Så att nu ska jag åka till Jönköping. Och båda toaletterna hemma var upptagna. Så jag får gå på toa i Jönköping sen. Nej, jag måste känna på dörren. Nu är vi i Jönköping efter många om och men, eller många. Men jag hann bara köra några kilometer innan jag upptäckte att jag hade glömt mina hörlurar. Och jag kan inte vara någonstans utan mina hörlurar. Så att nu ska vi in och handla. Och jag slänger alltid med mitt hår. De håller på att bygga om här. De har byggt om ena sidan. Det har blivit jättefint. Nu håller de på att bygga om här också. Så man jag hittar en nära och bra parkering. Annars måste man gå runt hela den här skiten. Och det är för himla jobbigt. Så att, ja. Nu har jag kortbyxor på mig. Men vad säger ni om den här till ett par långbyxor? Man ser ju inte. Jag tyckte den var cool. Ja, tycker jag. Fast kommer jag tycker den var rätt snygg. Jag älskar skjortor. Inte så länge. Så fan. Men typ om vi har släppkras så skulle vi ha skolkras. Färdig. Jag älskar den här butiken alltså. Är det sån här kanske? Jag vill hitta något kul. Till typ bilen. Alltså idag är en sån här dag när man typ inte hittar någonting. Jag har hittat tre saker. Och egentligen kanske inte riktigt saker som jag letar efter egentligen. Men jag ska visa i bilen sen. Men jag gick ner till stan från A6. Det är några kilometer tror jag. Så jag har varit här, käkade lite. Och är på väg till A6 igen. Kanske ska in på Ikea sen tror jag att jag. Sen åker jag hem till Nässjö tror jag. Känner mig färdig. Jag hittar inte det jag ska ha. Men jag tycker det är skönt att åka och handla själv ibland. Man får gå i sin egen takt. Jag går in i de affärerna jag vill och sen så sticker jag. Jag går in och vänder i någon affär kanske. Någon går jag in lite längre i. Men det är ingen annan som liksom... Det är jag. Det är skönt. Fast ibland är det skönt att ha med sig någon mer. Så man har någon som kan komma med tips och förslag på om det är snyggt eller inte. Eller som kan hämta flera storlekar. Ja, jag ska knalla på.
Alltså, ni får ursäkta att det brusar, men det är så varmt i min bil just nu så jag tror jag svimmar av. Men jag vill visa er vad jag har köpt. Som sagt så blev det inte riktigt vad jag tänkt mig. Jag köpte ett klädesplagg och det var en tröja på Gina Tricot. En enkel så här t-shirt. Så, jättebra att ha på jobbet och till vardags och sådär med. Sen var jag både hungrig, godisugen och tyckte att det var lite kul att ha till bilen. Så jag köpte såna här sötsugpiller. Får jag inte något gott nu med en gång så svimmar jag, tror jag. Tänkte att jag kunde ha i bilen. Jag har redan börjat äta på dem, men jag var så hungrig när jag åkte ner till stan. Så. Då stoppar vi in här borta. Till nödfall. Och sen köpte jag något så roligt som en parkeringsskiva. För det behöver min bil. Så. Och den får bo här. Nu åker vi hem till Nässjö. Jag smälter i min bil alltså. Later that same evening. That Lynn will take good care of you. She will be your best friend, provider and carer for the rest of your days. Please drive her safe. Amen! 50 points to Gryffindor! Woo! Vi vann på galen! Why is it when something happens it is always you three? Believe me, Professor. I've been asking myself the same question for 6 years. Doom, doom, doom.